Här har vi en V90 offroad-kittad som har varit ute och muddrat. Det är ju lera överallt, så vi börjar med att spola av hela bilen. Och sen tvätta. Och medan Fille tvättar ska jag förklara varför vi börjar med att spola. Om man har ett väldigt tjockt lager smuts som vi har här så kommer inte avfettningen komma ner till lacken och verka effektivt. Därför är det bäst att ta bort det grövsta först. Nu har vi spolat av hela bilen och vi börjar faktiskt med alkalisk avfettning här gången då det är så mycket smuts kvar, organisk smuts. Och sen går vi på kalla fettningen och relief. Och precis som Fille säger så börjar vi med den alkaliska avfettningen till skillnad från i vanliga fall när man börjar med kall avfettning först. Men i och med att det är så mycket organisk smuts så vill vi ha bort det först innan vi lägger på kall avfettning. Vår extract, alltså den alkaliska avfettningen, lägger vi över hela bilen. Och när den här har fått verka några minuter så spolar vi av den. Och här ser ni hur mycket smuts vi får bort. Alltså vi hade ju spolat av den med vatten innan, men då får man inte bort all den här smutsen. Men nu när vi lägger på alkalisk avfettning så försvinner den direkt. När bilen är avspolad fortsätter vi med vår kalla avfettning Dissolve som löser all petroleumbaserad smuts. Det är asfaltsprickar, kärfläckar och så vidare. Och i samma steg lägger vi också på vår flygrostborttagare och fälgrengöring Relieve. Här ser ni att den reagerar med smutsen och blir lila. Men just de här fälgarna hade inte jättemycket bromsdamm på sig. När man lägger kall avfettning på blöt bil är det bra att man låter den verka ett par minuter extra. Men vi spolar av det när det fått verka och sen fyller vi upp en hink med vatten och drar i en skvätt med vår Purify S+. Och duken vi ska schamponera med är vår fluffduk som har lite längre fibrer så den är väldigt skonsam mot lacken och man kommer in ordentligt i alla skarvar och vrår. Och vi passar även på att foama ut ett ordentligt lager med Purify S+ över hela bilen så vi säkerställer att vi får shampoo precis överallt. Och det är lite nice att veta nu när bilen har varit så himla smutsig. Och det här schampot som vi använder heter som sagt Purify S+ och det skiljer sig lite från våra andra schampon eftersom att den här också har ett lackskydd i sig. Och många föredrar ett sånt här shampoo därför att du slipper hålla på och krångla med lackskydd och i vissa fall har man kanske inte alltid i världen att stå i tvätthallen och lägga på lackskydd. Så här får det lite 2 i 1 helt enkelt. Här ser ni sen när vi börjar spola av att vi får avrinning som man i vanliga fall då får av lackskyddet, men det här får vi som sagt med hjälp av shampoo. Och nu kommer en riktig lifesaver för den här bilen har ju en stor takbox så att det är ganska svårt att komma åt under till och runt omkring med en torkduk så vi använder en Makita lövblås för att få bort största delen av vattnet och sen torkar vi av resterande med en torkduk. Här ser ni profiler som torkar. Men oavsett har ni resultatet här. Personligen tycker jag att det här är en av de ballaste Volvo V90 som jag har sett, men vad tycker ni?